Uppdrag granskning ikväll. Vad händer med millenniummiljonerna? På något sätt har vi väntat och väntat och hoppas på att det ska bli någon uppgörelse. Okej, men det är ju trots allt ni som sitter på rättigheterna. Bollen ligger ju... Ja, men om vi har plockat ut pengarna, det vet ju du ingenting om. De här tre deckarna har Stig Larsson skrivit. Och det blev inga fler. Men å andra sidan blev det en osannolik framgångssaga. Kvällens Uppdrag granskning handlar om författaren Stig Larsson. Ja, han berättade han här. Han var ju som sagt jävligt uppspelt. Jag tror han hade fått beskedet, om inte samma dag så bara några dagar innan. Alltså, att han har... Eller fått ett förskott eller vad fan han fått. Jag ska bli större än Manke, så jag kommer bli större än Manke. För första gången i mitt liv så jag blir ekonomiskt oberoende. Förstår du vad vi kan göra? Vi kan skaffa en ny lägenhet. Vi kan göra vad fan vi vill. Så jag satt han och pratade. Så gick det bara fan 10 dagar så var han död. Det tar bara någon minut, sa han och joggade över gatan och slog portkoden. Så fort Mikael Blomqvist kom innanför dörrarna insåg han att något var på tok. Plötsligt kände han iskyla dra längs nacken. Han kände doften av svavel. Sen klev han fram till vardagsrumsdörren. Det första han såg var, käre söta gud jävlar, Dag Svensson framstupa i en enorm meterbred blodpöl framför matsalsmöbeln där han och Erika hade ätit middag några månader tidigare. Journalisten och författaren Stig Larssons millenniumböcker har sålt i smått osannolika 6 miljoner exemplar världen över och ska inom kort lanseras på den amerikanska marknaden. Men själv fick han aldrig uppleva succén. Stig Larsson dog av en hjärtinfarkt, endast 50 år gammal. Efter sig lämnade han inte bara en stor saknad bland vänner och familj, utan även en bitter och uppslitande konflikt. Vem ska ta makten över författarskapet? Och vem vinner kampen om miljonerna? Det här är berättelsen om Stig Larssons liv och död. Och om den fjärde boken i Millennium-serien. Han skulle klivit upp ur graven om han kunde. Och om han hade vetat det på förhand så hade det inte blivit några böcker skrivna. Så de ska alltså ha ut precis allt och köra över mig totalt trots att det här går rakt emot vad Stig hade velat. Han utnyttjar alltså juridiken som en yxa. Det här var ju bara början på vad som skulle hända. Vi har ju rannsakat oss och det gör vi ganska ofta. Faktiskt att vad hade vi kunnat göra annorlunda och så vidare. Men på något sätt, jag tycker det var väldigt liten del i det. Ja, det är ett elände. Det finns ett gammalt svenskt uttryck som säger att man känner inte en person förrän man har skiftat arv med henne. Stig Larssons Millennium-serie har toppat försäljningslistorna i flera europeiska länder. Sedan den första boken kom ut har de i snitt sålt 6000 böcker varje dag. Stig Larsson är den mest sålda svenska författaren under 2000-talet. Jag fattade hur bra det var, för det har erfarenheten. Jag fattade vad det finns för möjligheter om vi gör det här väldigt bra. Men jag har också varit med om otroligt bra böcker som inte har nått sin publik. Och jag har varit med om en del lite sämre böcker som har nått en stor publik. Så jag vet hur knepigt det här spelet är.
Det vi visste var att det här var väldigt mycket bättre än annat. Men mer än så kunde vi inte veta. Svante Weyler var tidigare förlagschef på Norstedts och med om att ge ut Stig Larssons böcker. Och så här lite med facit i hand, hur stor är den här succén? Den är väldigt, väldigt, väldigt stor. Den är större än de flesta andra kriminallitteratursuccéer i Sverige de senaste åren. Vi har tagit del av Norstedts hemliga avtal med Stig Larsson och låtit flera utomstående experter göra en uppskattning av hur mycket Stig Larsson skulle ha tjänat fram till idag. De har kommit fram till siffran 80 miljoner. En summa som kan fördubblas redan under de närmaste åren. Inte minst genom att Millennium-serien nu ska bli film. Den där avslöjande instinkten han har tycker jag är jättespännande. Han är väldigt smart. Det tycker jag ska bli utmaning då för mig. Han har skrivit, alltså, jag tror det är de bästa deckare som någonsin har skrivit i hela världshistorien. Ja, man nästan skryter. Man har ju sett nu, ja, när man står där vid utgångskassan och så kunden bredvid, kommer ihåg. Så, hade tagit Stigs bok på rea. Jaha, du får bra läsning där, sa jag då. Ja, vadå? Jag har sömnlös natt och så vidare. Det är min son som har skrivit den. Alltså, man har ju inte kunnat låta bli att skryta. Tisdagen den 9 november 2004 är Stig Larsson på väg till sin arbetsplats, tidningen Expos redaktion i centrala Stockholm. Han har lämnat ifrån sig manus till tre av böckerna i Millennium-serien. Om bara några månader ska den första publiceras. Just den här dagen är hissen trasig, så Stig tvingas ta trapporna till sjunde våningen. Väl uppe på redaktionen faller han ihop. Stigs livskamrat sedan över 30 år tillbaks, Eva Gabrielsson, jobbade i Falun den dagen. Vid tvåtiden på eftermiddagen ringer telefonen. Och jag frågade om det var allvarligt. Jag fick inget bra svar. Jag frågade vad jag skulle göra. Du ska komma hit. Hörde du, de har ringt från Expo och Stig har visst säckat ihop, sa hon väl. Och jag blev skakig. Så jag var inne vid stan 6:30 och uppe vid Sankt Göran 7:00. Och då var det en massa folk från Expo som satt i ett väntrum där. Jag tog som hand av en sköterska och en läkare. Jag hann gråta en stund faktiskt. Vad är det som har hänt? Så jag ringde och beställde de flygbiljetter och for ned. Och jag var väl framme vid 9-tiden tror jag vid Sankt Göran. Alltså, det var en hel folksamling där. Han mådde ju bra igår när jag lämnade honom. Jo, men det ser ut som det är en... Vi vet inte varför. Vi tror att det kan vara en hjärtattack. Vi vet inte än, men han är död. Och så gick jag in där och så sägde man att det är död. Och jag höll bara på att sjunka ihop själv. Alltså. Det kändes lite hårt. Och jag höll i Stig och jag minns att min tanke var vad konstigt att du fortfarande kan värma mig. Han var fortfarande varm och jag var iskall. Han värmde alltså upp mig. Jag tänkte, vad konstigt.